Nästa vecka ska vi åka 100 mil i våran 940 Turbo. Och nu har den ju stått ett tag den här, så det vi ska göra är att vi ska ge den en service. Vi ska kolla så att det inte är något som är trasigt och kanske viktigast av allt, kan vi börna med den. Så missa inte det i slutet på videon. Jag börjar alltid med att öppna oljelocket så kommer oljan rinna ur lite fortare. Så där ska vi lossa på oljepluggen och den sitter på en 25 mm hylsa. Och roadtrippen vi ska på den går ju till Lillehammer där det är 30-årsjubileum för OS. Och där var ju Volvo stora sponsorer och därför ska vi dit och kika på de här special OS-bilarna som gjorde. Intervjua lite ägare, se hur bilarna har hållit i skick och sådär. Så det blir intressant att se, så att prenumerera på kanalen för att inte missa det. På med en ny packning här då. Så byta oljefilter då, har vi våran oljefilteravdragare. Här har vi nya oljefilter. Vi lägger lite olja på packningen här, ska glida lite lättare. Så drar vi åt det här då bara, endast för hand. Så där har vi bytt oljefilter och det är dags att slå på lite ny fräsch olja. Och den här ska det vara 3,9 liter. Det här är en 5 liters dunk. Vi slår i lite grann så får vi kika sen då. Och då kan vi ta och byta luftfiltret när vi ändå står på den här sidan. De sitter ju bara fast med, eller locket här då sitter ju med de här låsningarna som alltid går av och sönder. Så den här verkar det bara sitta 2 stycken på. Vi lossar på slangen här så kanske jag släpper lite mer. Jag ska torka ur luftburken lite grann så den är ren och fräsch. Så där har vi rengjort lite i boxen. Då kan vi lägga i det nya fräscha filtret. Så dra fast slangklammen här igen bara. Där är det dags att byta tändstiften. Vi kör ett i taget. Vi lossar på tändkabeln här. De här är ju 21 mm och då är det bra att ha en sån här tändstiftshylsa som har den här lilla gummipluppen inne som låser fast dem när du ska lyfta upp dem, så följer de med liksom. Ska vi stoppa i nya stiftet då. Och så ska tändstiften dras till 25 Newton. Så. Och tändkablarna kommer jag inte byta, de ser ju fräscha ut. Så att, sätter vi tillbaka den där. Och så kör vi på nästa. Där, då har vi bytt tändstiften och då kan vi ta och börja kontrollera bilen. I och med att vi ska på en så pass lång roadtrip med bilen så ska vi kika igenom och se så att alla vätskor finns och att det inte är någonting som är trasigt helt enkelt. Vi kan börja i motorutrymme, kolla lite glykol. Och det finns det ju en bra bit över min, så det är bra. Vi kollar generatorremmen, den är fräsch och spänd. Samma med servoremmen här. Så i okej skick. Kamremmen är inte så länge sedan de har bytt på den här bilen. Så att, men vi kan väl kolla för säkerhets skull så att den också är bra skick. Här kan vi se att den är i helt okej skick.
Och här kan vi se direkt att det är en massa torrsprickor och den fuktar lite ifrån styrväxeldamasken. Så den här får vi ta och byta ut till en ny och fräsch. Det ser ut på andra sidan här. Ser också torrsprucken. Ska vi ta och byta styrväxeldamasken och ja, då måste vi loss med yttre styrleden och så vi kan ta ut den här och in en ny. Styrleden här sitter ju på 19. Snurrar styrleden med här nu och då får man hålla emot här med en 5 mm insex. Men det gör den inte på den här, den sitter fast så pass hårt ändå. Så att innan vi lossar helt och hållet på den där så ska vi släppa på låsmötten på insidan här som låser ytterstyrleden. Och den sitter då på en 22 mm. Smart grej att göra innan man skruvar loss den helt så är det att man markerar på gängerna vart den sitter. Så minskar man ju risken att man behöver göra någon hjulinställning senare då. Nu kan vi ta lös den här helt då. Det är klart alltid en bra idé att göra en hjulinställning så man slipper köpa nya däck om det skulle dra snett och sådär. Men förhoppningsvis så kommer ratten stå likadant och det är inga konstigheter då. Att man får tillbaka den på samma sätt som den satt. Vi slår lite försiktigt på kanten här. Se om vi kan vibrera lösa lite. Så där. Skruvar vi ut styrleden så här. Tar vi ut möttern. Så tar vi bort den här. Här är en stort hål i upp till och med. Ta bort den, knipsa bort de här buntbanden heter det. Har vi det nya då. Skjuter på den och ser man ju här också hur långt in den ska. Den ska ju sitta på den här kanten liksom. Jag styr tillbaka lite så där blir det enklare att dra den över. Här är det också som en kant, ytterkant här som den ska låsa över liksom. Följer du med? 2 nya buntband. Och sen gäller det att få tillbaka muttern här då på samma ställe som den ska vara. Så på med styrledningen. Sen har jag kikat igenom bilen och det jag hittar här det är ju bränsleledningarna. Både tryck och returen är fått rostangrepp. Jag kan inte, det är inget läckage än men det är ingenting jag skulle vilja åka 100 mil i. Så att vi ska ta och byta ut det här. Byta ut det till en slangbit istället, den här bakre delen som är dålig då. Så att kör igång med det så får vi se sen om det läcker eller inte. Så där har vi bytt ut de nya fräscha slangar. Jag tycker att det ser schysst ut och jag hoppas såklart att Bilprovningen tycker likadant. För nu är det dit vi ska. Så på väg till Bilprovningen så tändes SRS-lampan och jag fick avboka besiktningen. Nu har jag felsökt och det är då kontaktplattan som är trasig i ratten. Jag kommer tyvärr inte hinna få hem en ny sån och byta den innan vi ska på den här roadtrippen. Så därför får vi tyvärr ta en annan bil helt enkelt till Lillehammer och skjuta upp burnouten tills vi kommer tillbaka och kan spela in den. Om ni prenumererar på kanalen så kommer ni få se videon från Lillehammer och alla häftiga bilar och grejer vi kommer att se där. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.